käkar sån här stor, vad heter det, vanlig snigel hemma med skal och allting. Inte? Ja, det är bara bubbla i munnen. Monster. Bara äta upp allt. Bara kör allt? Ja, ja. Okej okay då. Skål på det. Skål på det. Hey, I've got a game to play. Might take all of the day. If you wanna join, say hey. I've got a game to play. Hallå, tackar snackare! Min semester är över och jag är tillbaka. Har ni saknat mig? Kanske, jag vet inte. Men fan, jag saknar mig. Jag vet att Joel har saknat mig i alla fall. Ja, skitsamma. Vi är på väg till Röst i Norge. En ny upplevelse för ja, oss alla, tror jag, va? Jajamän. Kommer ju bli svinhett. Grävskopan har ju kört lite snabbare än vad Colin McRae tog sitt guld med på vägen upp hit. Och Joel håller på att köra soppatorsk. Men grävskopan har ändå köpt en bil som är så jävla sänkt, så när han la in sin första planobox med skallar så gick dämparna i botten. Ja just då, för övrigt så har grävskopan idag köpt en bil. Ironiskt nog, samtidigt som vi hade bestämt att vi skulle ha lämnat Örebro. Så att typ en och en halv timme senare än vad vi hade bestämt så kom grävskopan med sin nya bil. Det är en Volkswagen Passat, sänkt till asfalten. Som skulle packas med packning för tre man i Röst. Dessutom så saknar den väl ett fungerande kylsystem, va? Ja, så slutar den plötsligt kyla. Vilket uppenbarligen kan hända när man stannar bilen. Ja, för då får den ju ingen kylning. Det är inget man behöver oroa sig för som skopa. Det händer ofta när man stannar bilen. Då slutar man kyla. Det är fint det. Eller vad säger du, skopa? Ja, fan det. Vi är här nu och vi ska fiska imorgon. Kolla, kolla vilken naturlig kraftverkstand. Den är helt naturlig. Det är lite, jag ber om ursäkt, det är lite svårt för mig att filma den. Innan det här urartar så lämnar jag det här. Så ses vi på färjan. Massa kärlek, jag kör igen en Felix Frey. Sjöfågel. Oh, rest bitches! Du kan ju inte säga bitches. Det är väl klart som fan jag kan. Det här är min vlogg. Det lät jävligt pubertalt. Jag får se vad fan jag vill. Ja, med de skorna så tänker jag inte säga emot dig. Det är så. Jaha, då är vi äntligen framme. Det här är helt sjukt maxat. För det här är typ det coolaste stället jag har sett i hela mitt liv, tror jag. Det påminner typ om det är någon som tittar på programmet Döden. Skallarna! Oh! Det är Döden! Vilka törskskallar! Jaha. Nej, alltså det här stället påminner jävligt mycket om... Här har de fått torka gräs på sommaren. Och långa också. Gräs och långa torkar man här. Långt gräs. Jo, vad jag skulle komma fram till, jag tänkte att det här jävla stället ser verkligen ut som om det vore... Ja, från dödlig fångst, bokstavligt talat, på Discovery Channel. Kollar du inte på det så vill jag inte att du ska vara min kompis. Men det måste du kolla på, det är bästa programmet ever. Okej, jag ljög lite, men det är bra reality-tv för en gångs skull. Men hur som, vi är på plats och vi ska vara så förfärliga att det första vi ska göra är att vi ska åka ut och fiska så vi har gott om protein och massa god käk. Vi ska döda lite. Det är ju lite otrevligt, men... Så att så jävla präktig. Vad sa du, grönskopa? Så att så jävla präktig, det ska döda. Du kan ju nämna... Grävskopas frekventa Tinder-användande här i början av resan också. Ja, om det är någon tjej från Röst som någonsin ser det här. Du måste bli medlem på Tinder så grävskopan kan få lite matches liksom. Och grävskopa har även ett tips till killar som har lite svårt för matchningar. Och det borde, han fick match på varenda jävla tjej. De har inte sett en kille på flera år. Nej, vi ses i båten, tja! Bättre än...
Yo, what's up, you beautiful? Jag tänkte säga effing. Borde jag inte göra. Och Lars sagt till mig att jag ska så här. Underbara tackle snackers. Då är jag på väg. Nu ska vi inte bara köpa matfiske. Det kommer bli... Ja, det blir rått. Det är inte så här fint. Att stå där heller flundra utan... Nu ska vi bara försöka fånga upp tillräckligt med protein. Eller vad säger du Joel, vad ska vi göra? Ska vi vara seriösa spotfiskare eller ska vi... Vi ska mörda dem! Vi ska mörda dem! Som övrigt överlever min kvin. Jag ska döda dem. Nej, vi måste faktiskt mörda havet. Med dem. We're gonna cut the throats and bleed them out. Satan vad den luktar ond, bråd, död. Oj! Luktar bakterier. Eftersom de står och driddar där och sa att det fisken stod på baksidan av skallen, så är det nog den skallen de är vid. Vad är det för teknik du kör med Abrahamsson? Ska ryggkrika de jävlarna bara. Här då. Jigga lite upp och ner från botten. Kopiera skopa. Vet jag. Åh, där satt äntligen en fisk! Jag tappar den. Nej! Mera, mera gubbar! Ja. Varför kör man så stora skallar egentligen, hörde? Då kommer det till botten. Det var Joel med en jävligt kort förklaring. Inget jävla pillmete. Kan du inte förklara det lite djupare sådär bara för alltså jag helhetens skull? Jag har fått en fisk på den här jävla resan, jag ska ha en fisk. Vet ni hur ont det gör Joel just nu? En fisk? Ja, men det är ju inget att snacka om. Nu var alla låst den där jävla linjäveln. Kom bara. Jag har jiggen här. Jag har släppt min. Ja, men... Vi försöker lyfta bort den. Och se. Grävskopan drillar. Joel drillar. Alla drillar. Det är för jävla kul. Är det gött att få drilla lite äntligen Joel? Det är så jävla sköna aktioner de här jävla speedjiggingsfröna. Jag har lite upp lite. Och medan Joel håller på att njuta av den här fantastiska drillen, vad händer här grävskopan? Hyfsat säg på även en jigg. Men förutom sägen på jiggen? Ja, så en fartjonkig jigg på ledan. Vad han försöker säga är att han är intrasslad som satan. Och här får vi äntligen se Joels en felkrokad torsk. Som dessutom är felkrokad. Thank you.
fjället har det bara en fantastisk sig på. Hyfsat fin fjällkrok, en torsk där i år. Och grävskopan håller på med full fart här. Vad har du, Hans? Vänta lite då, skopan. Ja. Det här är total kaos. Allting sitter... Oj! Abrahamsson löste det så där, ja. Det blir ändå mat som sagt, så det är väl bara... Ska jag drilla min fisk här, men... Nej, fan, lite bättre tror jag. Jag rusar sig trött mot tre spönor, så. Nej, det är så fel kroka törsk. Kan jag också. Ordning, kan. Vad är det där då? Nej, för här var ju tjejen. Var ju för ytan av kronen. Oj, den är galtig du. Ja, bra. Har du en kniv där på någonting? Ah, vad nice! Skopa han! Det är fint. Ja, en intressant fight. Party-sägen. Joel då, posa med kött i torsk. Så kan det gå. Just nu så håller vi på att förflytta oss mellan två platser. Men vad jag vill säga lite snabbt är att safefiske är fruktansvärt enkelt egentligen. Om du hittar fisken, det enda du gör är att du dunkar ner ett riktigt as, i det här fallet en magpie, med en 200 eller 300 gram skalle. Och sen köttar du upp den så fort du bara kan. Det kallas för speedjigging. Man körde mycket till dogtooth tuna bland annat och olika varmvattensfiskar. Men funkar även alldeles utmärkt på det gammal hedliga säng. Jag tror att det kan vara torsk där. Jo, en annan grej som också är sinnessjukt rolig att göra, det är att spinnfiska på sig. Det är ju dock förutsatt att du har spinnfiskeprylar med er. Med er, med dig. Ursäkta min dåliga svenska. Men, jag har ju pratat vid så jäkla många tillfällen hur pass underklassad vi Lane 2.0-klingan är. Med den här 140 grams jäddepåkenklingan ifrån vi Lane-serien. Här på så har jag en 200 gram skalle, om inte 300, nej 200 nu, 200 gram skalle med en Big Mac rubber på. Nu ser vi lätt den här kastar det här. Säkert 150 gram. Spinnfiska säger precis samma sak på min lilla erfarenhet jag har. Det är samma grej som när du droppar dem. Det är bara kötta in betet så fort som möjligt. De är aggressiva jägare, de klipper. Eller hur, Joel? Jajamän! Jajamän! Hunted shit!
my biceps is exploding! Ah, kom igen då. Kom igen nu, vad fan! Ja, det var ett tomt punkt ju. Fan, har du fått på egentligen? Fyttetorsk ju. Åh! Torsk är det. Torsk. Åh, oh, det är ett riktigt astig torsk. Det är en torsk. Tack så Abrahamsson, är du stressad eller? Nej. Varför då? Ja, det är målstyrk och skit. Säg en igång, jag kan inte gå med hängslan på rätt sida. Helvete! Pumpa den skiten nu! Ja, det var så stressad hela mitt liv. Kanske när Marie skulle få barn eller vi skulle få barn. Det här kommer näst. Jag måste ut! Jag vet för mitt eget bästa! Personal! Personal! Poppet fiskar sig, poppet fiskar sig. Kan det vara så att det är det som är min grej? Poppet fiskar sig! Alla nordiska klimat. Håller fiskar sig på. Allt annat än fyrer drar på sig fort. Bra! Akta rastabletterna! Vänta! Personal! Här, personal! Så, ja! Skopparsolar ligger något jävla flugspö! Vad flyg i grejen! Kan vi ta lite lugn, grabbar? Innan ni börjar klaga på att jag inte har flytväst under hela den här fantastiska vistelsen, så är det här jag kör under. Thermatic bitches. Mwah! Som sagt, jag må gilla att leva på kanten, men jag är inte dum i huvudet. Kanske är fast när jag verkar så. Eller hur, Joel? Dum i huvudet är du definitivt. Men man får hänga. Inga stora fiskar om man är död. Det är det som är. Nej, det är sant. Om man är död får man inga stora fiskar. Nej, nu skiter vi det här. Panik! Hets! Motorn igång! Så tar jag alla grejerna. Kasta ner den där jävla dörren. Kan jag ta något eller? Ja, bara, ja. Jag har lite att ta där bak. Panikåtare säger race. Let's fucking go.
Hallå underbara tackelsnäkare. Nu verkar det som att ungdomarna har hittat sejen, va? Och nu är de inte så där svinaktiva, men det var de nyss. Så förhoppningsvis så blir de det igen. Och nu när möjligheten finns här så ska jag bokstavligt talat testa skiten ur Revo Inshore. För att det här är ju en saltvattensrulle och mycket mer salt i vattnet än vad fan det är här, det kan du inte ha. Och dessutom ska den ju klara de här havsaterna, så vi får se how this bitch handles it! Jaha, tackle snackers. Jag som skulle köra sig med lätta prylar och så. Vill ni veta vad som händer när man lyckas kroka en hälleflundra två kast i rad på lätta prylar? Så att fortsättningen av sejrallyt kommer fortsätta med ja, hardcore shit. Jag borde inte ha gjort det här från början, men ja, är man dum i huvudet så brukar det vara ganska länge, som min pappa brukar säga. Eller hur, Joel? Min pappa har rätt. Det räcker nog så. Det blev en liten torsk. Så det blev. Eller liten och liten är den ju inte. Vi ska se här. Bättre om en fara krokade jag rör med. Det här är foto opportunity. Det är en mattorsk. Ja, det är det. Det är en mattorsk, vet du. Den åker ner i slakten. Alltså ärligt talat, ta aldrig med gäddspinn-grejer till röst. Bara gör inte, bara fan är det, gör inte det. Vet du hur tråkigt det är att knäcka ett spö för typ 2,5 papp? Det är fan inte kul. Vet du hur tråkigt det är att missa stora hälleflundrar som du väldigt sällan krokar ändå? Ännu tråkigare! Fan! My spirits are down! Allt är bara bajs just nu. Let's get drunk. Nej. Eller? Jag är nästan färsk på hälleflundra. Vi har champagne ikväll. Och nära färsk. Jag har ju färsk på hälleflundra. Ja, du har ju färsk på sig. Ja, det har du. Och jag på torsk. Och jag på sig. Och jag på torsk. Så det blir dubbla flaskor. Imorgon bitti. Åh, nej. Ja. Kapten, fick du fram någon fisk på lodet eller? Fan, jag ska ha en betesfisk för helvete. Ja, jag har inte sett till några på den här resan. Men vad fan stannar du då för? Kör! Som ni ser, det här underbara sejracet vi tänkte ha. Det är så jävla personal. Det gick väl lite sådär. Vågar man lita på praktikantungdomarna eller? Ja, så kom hit helt fullt, det är tjockt med fisk på lodet. Sen när vi kom hit så sa de, ja det försvann precis nu när ni kom här killar. Jag ville bara ha sällskap de jävlarna. Det är bara för att han luktar mycket hemma i kjolen. Ja, som ni ser det är full fart. Så nu flyttar vi på oss igen. Så ja. Hoppas för det bästa. Ja men pumpa upp den där då! Häcklaren kommer här, man måste vara försiktig med häcklaren. De vet aldrig vad som kan hända. Som ni ser så kör jag efter riktigt
riktigt stor fisk. Här har vi hällefulla magneter från helvetet. Och även svenskepilk i 200 gram storlek. Varför heter det svenskepilk? Det är bara svenskar som kommer hit och köttar upp fisk med dem. Fan vad kul att man är ryss. Skärpning. Då har vi råstekt potatis, vi har nyfångad torsk som är stekt och sen får den bada i parmesanost. Till det har vi pepparrosvisp, alternativt bearnaisesås. Man blir inte smal, men man blir glad. Det är så jävla fisken bara. Då ska jag hem och lägga dig eller? Ja, hem och lägga mig. Ja. Nej, skulle aldrig hända. Mm-hmm. Vilken fjant, vilken fjant. Psykolasse Selberg, han är på väg hem och lägga sig. Det är väldigt många håll. Jo, men det är ändå jävligt lugnt och fint. Ja. Nu kör vi Anton! Puppa den skiten! Puppa! Klockan är mitt i natten! Och vad ska vi göra? Vänta en helvete! Vänta! Nu är det ju så att alla har mer eller mindre gått över till meter bara för att Joel hade det fantastiska hugget. Eftersom att det sista dagen så, ja, vi satsade alla kort på ett. Och nu är det så att grävskopans flöte där borta har sjunkit lite och är på väg iväg. Skopan, vad är det som händer? Jag tror jag sitter i botten. Men det är ju heller förändrat tills motsatsen är bevisat. Positiva skopan. Fan vad det är kul att fiska med så här positiva killar. Joel å andra sidan ser jävligt avslappnad ut. Det är själv bara ett vid från fisket. Vet. Men det känns hett nu, för vad är mås som ligger här ganska nära? Antingen så har de tagit sikte på... Men du, den är... Jag tänkte se... Åh, nu var det någon som tog lima där. Nu händer det grejer här. Ja, nu vill ju skopan jättegärna visa alla... Ja... Inspirera ungdomarna till att andas frisk luft genom ett filter. Och det är uppenbarligen det senaste här nu. Precis innan man ska drilla en hälleflundra. Riktigt så länge bör man nog fan inte vänta på att det är inte menar att de ska skjuta ut grunden också. Nu kan du stänga av karren om du skulle vilja. Mm. Det här med knarr. Snälla, keep your knar off, please. Precis som måsen där ute, så fortsätter vi vänta. Hugget registreras genom att det kommer rista till i reven. Nej, men... Ofta får man ett par dunk-dunk smällar i spötoppen och sen så bara river det iväg lina som an. När hällefullan väl har svalt betet. För den krokar sig själv liksom. Oftast gör den det att den klipper betesfisken och sen så har jag 2 meter taff så att den som kan gå runt där ganska mycket.
Och under den tiden så letar sig betes, eller silkekroken in i käkvinkeln. Och när den väl känner att den sitter fast, då rusar den som en galning. Så att man, det är lite som att meta karp eller fötter som rädda. Man sitter där och tar det lugnt och tänker inte så mycket mer på det. Och så helt plötsligt så bara... ringer hälleväckarklockan. Fylla i med att när sänket lyfter och tar i från botten, det är ju samma sak med bottenbouncing efter gädda, då rör det upp en massa sediment och då tror rovfisken att det är någon annan rovfisk som jagar någonting annat och då blir den avundsjuk och aktiverar sig själv och då kan den också ta ditt bete. Oj, oj, oj. Så kan det vara. Känner du någon som är högre där? Det ser ut så där. Det är svårt att veta. Ja då. Ja, ja, ja. Den går ju, alltså jag har ju dratt av, det är broms nu på. Då! Gut! Jag ser att de här betfiskarna är så små så att du sorterar inte ut några stora torskar heller. Men, som sagt, som Joel sa, cirkelkroken sitter perfekt i sidan på torsken. Inte mycket för det på den heller. Nej. Så den får gå tillbaka. Jaha, då är det slut på det här avsnittet. Och helt ärligt, tusen tack för att du helt enkelt pallar titta och orkar lyssna på min undergöring och faktiskt är intresserad. Jag uppskattar det helt sinnessjukt mycket. Jag hoppas du har lärt dig någonting av avsnittet. Vad? Inte en aning, men förhoppningsvis någonting. Det här är ju som sagt en utvecklingsprocess och ja, så bra som Robo kommer jag egentligen aldrig kunna göra det, men jag ska försöka göra det bättre och bättre här med tiden när jag lär mig efterhand. Så att tusen tack och tusen tack till alla samarbetspartners och fan om inte annat, vi ses på sjön eller så ses vi här i YouTube-saken. Massa kärlek!